Fick det bra eller? Nej, men det får nog backa lite Melvin, så du inte slår dig. Jag ska göra en grej. Ja, okej. Så här grej. Okej. Ja, men bara du slår. Ja, gör det. Mm. Så ja, ungefär. Slå bollen nu. Ja, den springer ut och hämtar han igen. Skynda dig. Skynda dig. Man får inte hämta bollarna så egentligen.